Hallå, hej, hej. Jag håller på att förbereda lite grann här. Det kommer nämligen en gäst. En gäst tack vare en fråga som jag fått till frågehörnan stort och smått. En gäst som gillar växter. Fast jag vet inte riktigt. Är den här kanske, eller är det en blomma? Ja, det är en gäst som har två ben. Eller fyra ben. Eller inga ben, nu blir jag jätteosäker här. Två ögon i alla fall. Öron, kanske. Ja, ni hör. Jag vet ingenting om den här gästen. Det handlar nämligen om en kameleont. Mm. Ni vet, en sån här ödla av något slag som liksom kan ändra färg och så. Och jag vet att den gillar växter. Och inte bara växter, utan jag var ute och plockade lite grenar här. Jag tror att den gillar nämligen att kanske liksom klättra på en gren. Ja. De lever väl i träd, är det inte så? Jag är väldigt osäker på det här, ni hör ju. Men grenar och just det. Jag läste också någonstans att den tycker inte om när man gör så här. Inga snabba rörelser. Den är lite blyg, lite skygg. Den vill ha liksom lugn och ro omkring sig. Man måste helt enkelt öva på att röra mig lite sakta så här, så att den inte blir rädd. Det var svårt att göra där baklänges. Träna fram oss den. Så här kanske. När vi får våran gäst idag. Vad är det som bara är på torsdagskvällarna i Bullybumpa? Och som det kommer jättemycket brev och mejl till? Ja visst, det är förstås våran frågehörna. Fråga om stort och smått. Och kvällens fråga kommer från Lova som är 6 år och bor i Järna. Hon skriver så här: jag undrar hur en kameleont ändrar färg. En kameleont? Jag visste ju det. Ja, jag håller på att förbereda här. En kameleont gillar ju växter, jag tänkte ut. Och sen var jag hitta lite grenar ute på marken. Det tror jag nämligen att kameleonter gillar. Man kanske skulle försöka liksom... Ja, rigga upp något sånt här så att den kan gå på den här grenen. Ja, jag vet inte om den vill, men vi kan ju alltid försöka. Lite så där kanske, eller? Nu är den här. Nu ska vi se. Ja, visst. Är ni beredda? Oj, hej. Tjena mors. Kommer du med en låda? Ja, visst. Hej, Johan här. Mårten heter jag. Hej Mårten, välkommen. Tack. Vad spännande. Jaha, vad har du i lådan? Ja, det är en kameleont. Åh, vilken tur. Ja visst, nu får jag somnat här lite grann. Nu får jag se en för första gången. Jag vet inte om du har sett någon förut, men jag har aldrig gjort det förut. Ska vi se om man vill komma upp här och vakna till lite. Sitter på en liten gren här nere. Ja, precis. Ska vi se om man kommer upp. Nu, han tycker om att sova den här lådan. Och precis. Vilka färger! Ja, det här är faktiskt hans sovfärger. Då brukar han vara lite så här häftigt gul på magen. Sådär. Nu har han vaknat till lite grann. Men så att det stämmer verkligen det här att en kameleont kan ändra färg? Mm, de är jätteduktiga på att ändra färg. Varför gör den det då? Det kan de göra av olika anledningar. Men framförallt gör den det för att berätta för andra kameleonter vad den tycker om dem. Så till exempel när den är arg, okay, så blir den jättefärggrann. Just den här sorten blir alldeles knallröd på hakan och sådär när den träffar en annan kameleont. Och det är lite så här för att visa att men det här är mitt ställe, här får inte du komma hit. Så blir de så där riktigt färggranna. Så den ändrar färger när den har för olika känslor? Alltså. Ja, och när den är glad och eller blir rädd och ska springa och gömma så får den en annan färg då? Ja, precis. Och när den är glad så där och bara ska sitta i ett träd eller en buske och gömma sig, då är den nästan helt grön så där för att passa in bland löven och... Men du, det här som man brukar säga att en kameleont ändrar färg för att den liksom ska gömma sig, kamouflera sig i omgivningen. Mm, ja, precis. Och det gör den ju på ett sätt i och med att den är grön och gillar att vara bland blad och sådär. Och kameleonter som lever där är bruna löv och sådär. Då är de mer bruna. Okay. Men den kan inte ändra färg så att om jag sätter en röd kudde här så blir den plötsligt röd? Nej, så funkar det ju inte då. Nej, okej, bra, då vet vi det. Utan det är känslorna alltså. Om den är arg eller glad eller ledsen så det är de som visar sig. Precis. Alltså, jag vet inte om ni ser ögonen där hemma. Titta på ögonen. De tittar ju åt två olika håll på något sätt. Mm, precis. Den kan titta både framåt och bakåt och åt sidorna samtidigt. Det är ju helt fantastiskt. Mm. Och sen fötterna då. Det är ju
De är gjorda för att gå på grenar alltså? Ja, precis. Man kan säga att den har som två stora tår liksom, som den kniper åt med kring grenar och sånt där. Och sen har den små klor längst ute på den här. Så när den sitter på grenarna, då sitter den benhårt där. Liksom. Okej. Den rör sig lite grann, men den är väldigt stillsam. Ja, den är nyvaken nu, vet du. Okej. Men stämmer det här då med att man inte ska ha massa kraftiga rörelser omkring? Att den vill ha lite lugn och ro? Alltså? Ja, men den är så himla vaksam så. Så den vill ha lite lugn och ro, så annars så kan de bli lite oroliga. Okej. Stämmer. Men tror du att den gillar min gren här då? Ja, men det ser bra ut. Absolut. Ska vi prova att få över den på grenen? Ja, det vore ju helt fantastiskt. Ja, men precis. Då låter jag den klättra över på min hand där först. Okej. Så ser om man vill komma här. Sådär. Ska vi kika. Vad heter den? Det är Elias. Elias? Ja, visst. Hej Elias, nu ska du få prova min gren. Ja, precis. Och sen är det så fräckt också. Om du tycker om den. De kan använda sin svans också för att gripa fast med. Sådär. Oj, titta vad härligt den tar i grenen. Ja, de verkar gilla det där. Precis. Men du, vad äter den då? Hittar den mat i träden? Den äter egentligen allting som är lite mindre än den själv och rör sig. Så mycket insekter, syrsor, kackelackor, fjärilar. Så det står på menyn. Ja. Var hittar man de här då i det vilda liksom? De allra flesta kameleonterna finns i Afrika faktiskt. Men det finns också arter i Asien och i Europa. Ja. Inga i Sverige? Nej, tyvärr har vi inga kameleonter. Den vill ha lite varmare, den vill ha lite regnskogar och så kanske. Exakt. Men du måste stoppa den där nästan, så klättrar den iväg. Ja, den håller på att klättra in i den här... Den älskar min gren, jag tänker. Ja, precis. Så jag håller handen framför så jag vet hur den ska stanna. Hur kommer det sig att du har skaffat en kameleont? Det egentligen började med när jag var liten så blev jag allergisk mot pälsdjur. Och så ville jag ha husdjur. Och då fick jag en orm. Men sen har intresset blivit att jag tycker också om att ha ödlor hemma och så. Den är otroligt vacker. Ja. Elias, du har ju fantastiska färger. Mm-hmm. Ja? Och den här röda hakan, vad betyder det nu då? Ja, men det är ju att den är lite nyvaken och kanske inte riktigt. Jag hade tänkt att vakna upp i en tv-studio, tror jag. Men undrar vad som händer. Du är med i Bullybompa, Elias. Ja. Härlig känsla. Ja. Vad bra. Tack så mycket, Mårten. Och tack, Elias. Då vet vi lite mer om kameleonter.